tack för att ni är här. Vi gör den här Stjärngolfen där vi är titelsponsor till vårt egna event. Och vi gör det för att det ska vara en nätverksträff. Och vi vill visa upp hur vi jobbar. Vi har ju lite taskig väderansvarig i år. Men han har lovat från klockan 12 ska det vända. We have to be together here in the stormy weather. Stuck in the stormy weather. Skärmen med golf är att man vid varje ögonblick tror att man ska slå samma slag som de bästa proffsen gör. Och man gör det ibland. Jag går ju med Peppe Eng. Det är ju bara massa hockeysnack, va? Det är nice med hockey, men inte hockey från 1945. Den var, såg ni linjen? Det är ju alltid trevligt att träffas och det är kul på kvällen och golfen går ju oftast bra. Så att bra trevlig tävling att knyta kontakter på. Man bygger starkare relationer så man kan dra nytta affärsmässigt och man kan använda varandra som bollplank också. Det här ska vara en produkt med olika moment. Så först häller du i sirapen, sen ginen och sen vatten. Det är god. Så vi går ju med mottot att real tonic can't be transparent. Vi har ju skurit ner touren som har övergått till tre orter igen nu och det känns ju bra för att då kan vi lägga mer fokus på varje ort. Sen så är det ju tack vare alla partners som vi kan nå den nivån som vi strävar efter. Välkommen till Breitling och Kent. Snart blir Hole in One också. Okej, fan vad gött. Här ska man vinna. Det var sänka den. Har du hållit för safe. Oj. Jag tror att jag tar med frugan till för er. Looking good. Man har det oerhört trevligt. Det är bra. Basilika, citron, sockerlag. Och lite, det kan bli smått och gott. Golf är för lätt. Man måste byta sport. Stämningen i bollen, sammanhållningen och att man garvar lite längs banan och alla leverantörer som ställer ut har varit kanon, det har varit toppen. Det har varit lite regnigt men mycket sol i sinne. Mycket skratt, trevliga medspelare. Hela alltihop har varit väldigt bra, väldigt skön. Så jag är mycket nöjd. Jag är lyckligt lottad, ja. Kom inte på poäng också på lägre handikapp. Nordic Choice, Mats Forslund, Peter Selin, Erik Pannan och Jonas Hallborg. Trots lite golfväder i början så var det ju sjukt kul. Vi har haft supertrevligt med att handla om oss. Grymt bra. Och vi ser fram emot Lassa Galeta i Trumma. Kan vara den bästa fanen någon spelat. Stort tack från NPC. Hoppas vi ses igen. Sköt om er.